Hej allihopa, jag ska berätta för er om vårt projekt Learn som går ut på att man gör den repetitiva delen av inlärning mycket roligare och enklare. Och det går ut på att man läser in sitt ämne, man tar konceptet från en bok, man läser in sitt ämne som är reducerat till mer eller mindre en gloslista. Sedan lyssnar man i lugn och ro på sitt inlästa ämne. Man kan repetera de gloser man inte kan och man kan lägga till och prioritera upp det man behöver träna extra mycket på. Och sen så skriver man sitt prov och får extra bra betyg. Så vi har ett enkelt koncept här för att lära sig mer om hur man lär sig helt enkelt. Tack så mycket.